Då så, då var det julafton igen då. Och då springer vi här på Köpmannagatan. Handlar lite julklappar. Men nu ska vi besöka de andra på servern. Dela ut julklapparna. En hemlig surprise. Hämta en av julklapparna. Där ja. Bara hinner fram innan det blir mörkt. Blir inte det här en så producerad Minecraft-video den här gången, utan ni får njuta av hur det ser ut på vår privata server. Men jag har då byggt lite hemlighet. Allting är med. Det kommer säkert göra ont. Men vi ska in här. Puh,
Frågan är, vi ska göra så här. Det här är en liten läskig resa. I hemlighet har jag byggt denna tunnel. Eller inte den här delen av tunneln, den har någon annan byggt. Jag har förlängt den lite. Tillägg att jag inte tycker om The Nether överhuvudtaget. Mm-hmm.
Man kan ju säga att de teleporterat iväg sig ganska långt. Det är inte räknat med att jag behövde expandera den här tunneln. Oh.
Jag ska säga gravlax, lutfisk, julskinka. God jul, Johan. Du får en sköld.
slirigt det blivit att åka båt. Då var julklappsutdelningen färdig för i år då. Då ska jag bara hem. Men det kör jag utanför videon. Så god jul alla tittare och god jul alla på Minecraft-servern.